Därför kan Stefo Törnqvist inte programleda Nyhetsmorgon, gästen sätter stopp. Stefo Törnqvist är en av programledarna i Nyhetsmorgon. Men när en viss gäst gästar programmet är det oftast inte Stefo som leder. Här är anledningen. Stefo Törnqvist, 68, är en av de programledare som allra flest förknippar med Nyhetsmorgon. I över 30 års tid har han arbetat på TV4, men här om året valde han att gå ner i tid. Pensionär på heltid är däremot inte aktuellt än, utan glädjande nog får Nyhetsmorgon-tittarna fortsatt se honom i programmet, även om det inte är riktigt lika ofta som förr. Stefo Törnqvists fru dyker upp i Nyhetsmorgon, därför stoppas han från att leda programmet. När det gäller Stefos privatliv var han sedan 2008 gift med Caroline Törnqvist, 63. Till skillnad från Stefos journalistiska karriär arbetar Caroline som familjerättsjurist. Detta stoppar henne dock inte från att också synas i TV. På senaste har hon nämligen blivit en del av just Nyhetsmorgon. Då och då dyker Caroline upp och pratar om olika ämnen som rör juridiken. Jag brinner ju för familjen juridiken och gör vad jag kan för att den ska bli mer av en folkrörelse. Den berör oss ju alla, skriver Caroline i ett meddelande till Hänt. Det brukar vara så att programledarna i Nyhetsmorgon inte leder program när deras egna familjemedlemmar gästar. Exempelvis brukar Jenny Strömstedt, 51, inte sköta intervjuerna när hennes make Niklas Strömstedt, 65, bjuds in i programmet. Det har hans dotter Maja Strömstedt, 25, tidigare berättat när hon själv medverkade i programmet. Jenny är ju fantastisk på att intervjua, men vi brukar se till att man inte hamnar där samtidigt. Precis som när pappa är gäst så är det inte Jenny som intervjuar honom. Mest bara för att man är ju familj, så det blir ju lite konstigt. Därför brukar vi se till att det är någon annan som intervjuar, just för att man är så nära, berättade Maja till Hänt då. Om Caroline och Stefo behöver förhålla sig till dessa regler vet inte Caroline. Hon menar att den biten inte är något som hon sköter, men förmodligen ligger det likadant till för dem. Det är Nymos redaktion som bokar in mig utifrån relevant ämne, vem som är programledare är jag inte involverad i, skriver hon till Hänt. Stefo Törnqvists stora familjelycka fick tillökning under sommaren. I somras fick Stefos familj tillökning. Det var då hans son Max som blev pappa, vilket gjorde Stefo till farfar. Bebislyckan har varit stor och Stefo har vid flertal tillfällen visat upp den lilla flickan på sina sociala medier. Tre generationer som gillar att gå på krog, skrev Stefo nyligen till en bild på sig, sonen och barnbarnet.